Nästa då så har vi A där. Så om den ska vi multiplicera in till båda. Så har vi 5x multiplicerar med x. Så har vi 5x upphöjt till 2. Sen 5x multiplicerar med negativ 1 är det. Så har vi negativ 5x. Okej. Och det nästa, 4x är det som vi ska multiplicera in till båda. Så. Då har vi ju b där. Så 4x multiplicerar med 0,5, alltså det är en halv. Så halva 4 är ju 2. Har vi x där. Och sen 4x multiplicerar med 2x, det är ju positivt båda, så har vi plus där. Så 4 gånger 2 är ju 8. Och sen x gånger x är ju x upphöjt till 2. Okej, vi tar det nästa. Den här gången är det 2y som vi ska multiplicera in. Så har vi c där. 2 multiplicerar med 3x är ju, nej 2y, förlåt, 2y multiplicerar med 3x. Så 2 gånger 3 är ju 6. Och sen y multiplicerar med x är ju xy. Så. Och sen vi har ju 2 multiplicerar med negativ 5. Tänk på det. Så vi har ju negativ 10. Så, och sen y multiplicerar med y, måste vara y upphöjt till